Du står som underläkare på ett akutrum på ditt första vick. In kommer Bo, 78 år med chockbild. Du måste välja infart. Hur gör du? Hur tänker du? Johan Bjarb heter jag och är narkosläkare. Du öppnar akutlådan och hittar detta sortiment. Vilken nål väljer du och varför? Som du kanske minns är radien det mest avgörande för flödet. Tänk dig att tanka en bil med ett sugrör. Det tar tid. Andra faktorer som avgör är till exempel längd på nålen, trycket som infusionen ges med eller viskositeten på vätskan. Till exempel är blod tjockare än vatten och det tar mer tid att få in. Men återigen, radien på nålen är det centrala. Dubblerar du lumen på nålen så 16 dubblar du flödet. Det är bättre att vara kort och tjock än lång och smal. Men låt oss se över nålarna igen. Vad är det vi har? Blå nål har ungefär ett flöde på 40 ml per minut. Oftast dyker den blå nålen upp när du är svårstuckna. Du får inte in någon annan nål. Rosa nål är vad vi brukar kalla för ingenting kommer hända nålen. Det har ett flöde på ungefär 60 ml per minut. En vanlig vardagsnål. Grön nål. Den är för ögat inte mycket större än den rosa nålen och därmed inte mycket svårare att få in. Men däremot är det en bra akut nål. Du har ett flöde på ungefär 100 ml per minut. Har du dessutom en patient där du behöver ge intravenös kontrast för att utesluta till exempel aortadissektion eller lungemboli, kommer röntgen efterfråga en grön nål för att kunna ge kontrast med tillförlitligt flöde. Vit nål. Nu börjar jag tänka att någonting kan verkligen hända. Du har ett flöde på ungefär 130 ml per minut. Grå nål. Det är den så kallade 16-gårdsnålen. Som du ser så är ju lägre gårdsnummer, G-numret, innebär en större nål. Läser du en ATLS-manual så kommer man förespråka en 16-gårdsnål. Det är alltså det man brukar mena när man säger sätt grova nålar. Du har ett flöde ungefär på 200 ml per minut. Orange nål, det är den största perifera nålen. Flödet varierar lite beroende på tillverkare med någonstans mellan 270 och 340 ml per minut. Så sammanfattningsvis, akut patient, tänk grönt. Eller om möjligt, större. Tillbaka till Bosse, du behöver infarter. Helst så stora som möjligt. Han får två gröna. Nu kan du ge vätska relativt snabbt. Du kan ge antibiotika samt om du behöver kontrast intravenöst på tillförlitligt sätt.